Kära medborgare, klockan är nu 23.00 och kvällens utegångsförbud har inletts. Vi ber er vänligen att stanna inomhus under natten och ber alla som fortfarande vistas utomhus att bege er hemåt snarast. Utegångsförbudet upphävs klockan 06.00 imorgon. Se efter varandra och kontakta polisen ifall ni saknar nära och kära. Vi i regeringen önskar er en god kväll.